Tja, vi börjar direkt. I Root spelar man ett lag av djur som försöker övertyga skogsinvånarna att de är coolast, starkast och bäst. Det avgörs genom att den som först når 30 poäng vinner spelet direkt. Spelet spelas på en karta och det finns 4 stycken olika kartor. Berg, sjö, vinter och höst. Det här är höstkartan och det är den jag tänker använda. I en karta finns det alltid 12 stycken gläntor. De här cirkulära platserna på brädet då. Och alla gläntor är bredvid andra gläntor med de här stigarna då. Så den här gläntan är bredvid den här gläntan. Och den gläntan bredvid den här gläntan. Och så vidare. Alla gläntor har en av 3 suit. Alltså färg på svenska. De 3 färgerna är kanin, mus och räv. Färgerna är jämnt fördelade runt brädet så det finns 4 av varje. Det är i gläntorna som spel kommer ske för det mesta då. Och här i gläntorna kan det finnas soldater, poletter och byggnader. Det kan finnas ett obegränsat antal soldater och poletter. Så vi kan ha 1 soldat, 2 soldater, 3 soldater, 5 biljoner soldater och poletter. Men man kan bara ett max antal byggnader på en glänta. Vilket man ser med de här vita kvadraterna då. Så vi tittar på den här rödgläntan kan den ha 1 byggnad max. Den här musgläntan kan ha max 2. Den här räv 1. Den här mus 2. Den här kanin 2. Och så vidare. De här gråa sakerna de är ruiner. De blockerar en plats för byggnader. Och de kan bara tas bort om det finns ett slags lag för det. Och det är i princip allt du behöver veta om kartan. Jag tänker nu namnge de 3 olika komponenterna ett lag oftast kommer ha som du bör veta. Det är för att de namnen kommer dyka upp väldigt ofta så det är bra att veta dem. Det första är warriors, alltså soldater då. Och det är de här små träfigurerna. Det andra är tokens, alltså poletter och de är runda. Det tredje är buildings, alltså byggnader. Och det är de som går i de här vita kvadraterna då. Paraplybegreppet för alla de här 3 kallas för pieces, alltså pjäser. Så alla de här 3 är katternas pjäser. Man kan dela in det ännu mer med endast poletter och byggnader. Och då kallar de här 2 för brickor. Det finns inget engelskt namn för det, men det är enkelt att förstå för framtiden. Och det är det du bör veta om namnen. Nu tänkte jag gå igenom de 2 allmänna dragen som alla lag kan göra. Och det första är move, alltså att flytta. När du flyttar kan du flytta hur många soldater du vill från en glänta till en annan glänta bredvid. Så ett exempel här då. Vi har 3 katter här då. Och vi ser att kattspringen då. Ja, jag vill flytta 2 katter från den här brickan. Glänta till den här gläntan. Ja men gratulerar, du har nu gjort det. Men det finns 1 eller 2 kriterier du måste uppnå för att kunna flytta då. Det är att antingen regera gläntan du flyttar ifrån eller regera gläntan du flyttar till. Och vad innebär det regera då? Jo, det är helt enkelt att du ska ha mest soldater och byggnader kombinerat i en glänta. Poletter räknas inte då. Vi gör ett exempel då. Här har vi en liten katt med 3 stycken poletter och en av sina byggnader. Och här kommer 4 taskiga fåglar in då. Då frågar jag dig nu, vem regerar den här gläntan? Ta pausa och räkna. Ja men banne mig, du hade väldigt rätt. Det är fåglarna som regerar. Eftersom, kom ihåg, poletter, de räknas inte. Så egentligen är det 1, 2, 3, 4 mot 1, 2. Så fåglarna regerar. Vi gör nu ett move-exempel. Vi säger att fåglarna här, de vill flytta härifrån till den här gläntan. Men den här gläntan regerar katterna. Då är min fråga, kan fåglarna flytta från den här gläntan till den här gläntan? De kan såklart flytta hur många de vill, men kan de det? Ta pausa och kolla.
Ja men banne mig, du hade det fel. De kan faktiskt flytta. För kom ihåg, man behöver bara regera gläntan att du flyttar ifrån eller till. Så då kan de flytta 1, 2, 3 eller 4 grabbar från den här gläntan till den här gläntan. Och det är det du behöver veta om move, att flytta. Det andra allmänna draget jag tänker gå igenom är battle, alltså att slåss då. Vi säger att du är fåglar i det här scenariot då och katterna har kommit in och byggt en liten ful recruiter i din territorium då. Det är inte så jävla trevligt, eller hur? Så du vill slå bort katterna då. När man slåss så väljer man en glänta där du har minst en soldat i då. Som till exempel den här gläntan då. Sen du väljer en försvarare där med minst en pjäs, vilket till exempel katterna här då. När du har gjort det så börjar battlen då. Du tar de här 2 tärningarna och så slår de. Vi säger då för exempel att du slog en 3 och en 1. Den som attackerar tar alltid den högre tärningen då. Så eftersom det är du som attackerar då så tar fåglarna, alltså du, tärningen då. Den högre tärningen, 3. Katterna är försvararen och försvararen tar alltid den lägre tärningen. Så de tar 1 då. Sen gör de båda sidorna lika mycket skada som de slog då. Man tar alltså bort så många pjäser då. Så katterna exempel tar bort en pjäs då från dig. Och du som fåglar tar bort 3 pjäser av katterna. Men man kan bara ta bort upp till så många pjäser som man har soldater då. Egentligen så ska du ta bort 3 stycken pjäser för att du slog en 3. Men eftersom att du har bara 2 soldater, alltså de här 2 fåglarna då, kan du bara göra upp till 2 skada. Och när det är gjort så tar man bort så många pjäser då. Så då börjar du tar bort 2 pjäser då. Ja, det finns bara 2 pjäser att ta bort. Tar bort de här 2. Och sen ska katterna ta bort en då. Men de kan inte välja vilken som helst då, utan man prioriterar alltid soldater då. Så då måste de ta bort en av dina soldater då. Och en väldigt trevlig sak när man slåss och tar bort saker är att om man förstör en bricka, vilket fallet du gjorde, du tog ju bort den här lilla byggnaden, så får man 1 poäng då. Och det är att slåss. Det var de 2 allmänna dragen då. Jag tänker nu gå in med en viktig aspekt av Root som är väldigt lätt att glömma. Och det är korten. Korten spelar en enorm roll i Root. För många olika lag använder korten till många olika saker då. Men grundstrukturen för korten är som följande att alla kort har en färg. Det ser man längst upp till vänster då. Alltså är det här ett kaninkort. Det här ett muskort. Det här ett rävkort. Och det här ett fågel. Vänta, det här är inget som stämmer då. För alla kortens färger representerar då en gläntas färg på kartan då. Men det finns ju inga fågelgläntor nu, eller hur? Jo, du ser. Fågelkorten fungerar lite som jokrar då. Fågelkorten är alla färger samtidigt. Alltså är det här ett muskort, ett rävkort och ett muskort samtidigt. Men det finns en sak som alla lagar kan använda korten till och det är att crafta dem, alltså tillverka dem då. Och då kan man få 1 av 2 saker då när man gör det. Man kan antingen få ett föremål och ett poäng eller en effekt då. Skillnaden då om det är lite papper eller om det är lite sten då. Sten, då är det effekt. Lite papper, då är det poäng och föremål. Man ser också väldigt lätt. Text mot poäng och föremål. Men för att kunna få det här då så måste du först tillverka kortet då. Och priset för att tillverka dem står längst ner till vänster här eller också längst upp till höger då. Då är det väldigt viktigt att poängtera att kortets färg har 0 korrelation med kostnaden för att tillverka. De här 2 värdena är inte samma sak. Hur som helst, vi säger nu att du vill tillverka kortet då för att en liten sko och ett poäng, det är smarrigt det då. Då måste du helt enkelt ha minst en crafting piece vid den färgen. Vad betyder det? Jo, en crafting piece är ett lagspjäs som de använder för att tillverka saker då. Vi tar katterna till exempel. De använder de här små byggnaderna. Workshops då.
Vi säger då att den här ligger på den här kaningläntan då. Vi tittar på kostnaden då. Okej, det är en kanin då. Har då katterna då minst en crafting piece vid en kanin? Ja, det har de. Se på. Ja, men då så. Då kan de tillverka kortet då. Plapp. Då kommer fram ett poäng åt här. Och så tar de en sko härifrån då. Okej, vi säger att de också har det här kortet på handen då. Och de vill tillverka det. För det är en cool effekt. Då kollar vi på kostnaden. Okej, de måste ha minst då 2 räv crafting pieces då. Alltså minst 2 crafting pieces vid rävgläntor. Då tittar vi runt kartan. Nej, inte riktigt. De har ju bara en crafting piece. Och den vid en kanin. Så det går ju inte. Här har vi katterna. Okej, vi tar ett exempel. Det här då. Okej, det är en mus då. Ja visst, vi har ju en crafting piece. Men den är ju inte vid en mus. Så det går ju inte. Och det är så helt enkelt hur det fungerar att tillverka korten då. Men det finns vissa kort man inte kan tillverka. Och en av dem är Ambush-kort då. Ambush-kort kan man inte tillverka utan de spelar man vid rätt tillfälle då. Och det tillfället är när det är en fight på gång då. Vi går in i den här gläntan då. I det här scenariot då så hoppar katterna då på fåglarna här då. Alltså är katterna attackerarna och fåglarna försvarar då. Men fåglarna har ett ambushkort på sin hand då. Och ambushkort kan man bara spela som försvarare i en strid då. Och fåglarna här då, de är försvararna. Så de kan alltså spela det här ambushkortet då. De kan också bara spelas i matchande färg då. Vi tittar in i den här gläntan. Det är en rävglänta. Och det här kortet, det är en räv. Ja, det matchar. Det går då. Och vad händer när man spelar ett ambushkort då? Jo, attackeraren då tar omedelbart 2 skada då. Så i det här fallet då så skulle katterna då förlora 2 av sina soldater då. De kan inte avbryta fighten nu utan de måste fortsätta med 2 mindre soldater då. Och det är så ambushkort fungerar kort och gott då. Men vad händer om katterna också har ett ambushkort? De har det här lilla kortet på handen också. Ett fågelambushkort då. Och kom ihåg, fåglar är ju alla symboler samtidigt. Så man kan spela vilken symbol som helst då. Man kan ambushkort då. Som attackerarna kan spela då. Så spelar katterna ambushkortet på fåglarnas ambushkort då. Vad händer då? Ja, man bara tar bort båda och ingen skada sker då. Utan 2 kort försvinner helt enkelt. Och det är ambushkort. Och den sista typen av kort som finns i spelet då är dominanskorten då. Dominanskorten har ju också en färg då. Men det dominanskorten gör att de ändrar hur du vinner då. Om du minns från början av videon då. Så är det så att den som först når 30 poäng är som vinner spelet. Men man kan faktiskt ändra här då genom spelet ett dominanskort då. Om du har det här kortet på handen och du har minst 10 poäng. Då kan du spela ett dominanskort under din tur då. Du lägger det här kortet framför dig då. Du tar dina poängmarkörer och lägger på kortet då. Nu vinner du spelet istället genom att regera minst 3 gläntor av matchande färg i början av din nästa tur. Det är då alltså ett muskort. Vilket innebär då att i början av din nästa tur måste du regera minst 3 musgläntor. Om du inte gör det, tough luck, hoppas du gör det nästa runda. Och inte då, tough luck, hoppas nästa gång efter det. Men när du gör det, grattis, då har du vunnit. Men när du spelar ett dominanskort kan du inte ta tillbaka det. Så det är väldigt, väldigt riskabelt. Och det är i princip dominanskorten då. En väldigt intressant sak med dominanskorten är att när man slänger de här korten då för x anledningar då. Så handlar det om en liten slags shop då på sidan av brädet då. Och då kan man när som helst under sin tur köpa tillbaka de här på sin egen hand då. Priset är ett matchande kort av färg då. Så då kan du slänga ett muskort då. Och så kan du ta upp ett musdominanskort då. Och det är dominanskort. Och det, mina damer och herrar, var allt du behöver veta om grundreglerna till Root då.
Och det finns en viktig regel du måste komma ihåg i slutet av den här videon då. Så är det att när du är klar med hela din tur, att du säger till din medspelare som ska spela därefter att det är han eller hennes tur, så spelet kan gå smidigt. För Root är ett väldigt långt spel och det kan gå väldigt trögt ifall man inte gör det. Och det finns ingen tid att kasta. Men det var det. Om det var något som inte var oklart, ställ en fråga i kommentarsfältet så kan jag förmodligen svara den. Ställ hur många frågor du vill, jag svarar på alla. Men det var det. Och ja, tack för mig. Jag hoppas att du tyckte om den här videon och den hjälpte dig då. Ja, jag kanske gör lite guider om andra lag i framtiden. Så kanske man spelar katter, vagabond, råttor. Ja, det var det. Ciao!